Det är gott att kunna samlas åter i Jesu Kristi Nazarens namn. Och inte i sitt eget namn. Det är så många som gör reklam idag. Kom och hör och kom, nu har jag kommit till stan och så vidare och så vidare. Då är det gott att veta att ha herrarnas herre, konungarnas konung. Han som har all makt i himmel och på jord är mitt ibland oss genom sin heliga. Är inte fantastiskt? Allmakts Gud har sänkt sig ner. Halleluja. Och vi har Magnus Nord idag. Som inte är så känd för mig, men jag träffade han på tältmöte här sistens i augusti, eller vad var det? Ja, var det jag. Tack och lov. Men vi har flera församlingssystrar och vänner här som gärna vill ha dig. Så vi ska bli härligt. Det ska bli härligt att höra till det vad Herren har lagt på ditt hjärta. Tack och lov. Sen har vi haft förmånen ifrån församlingen här varit med i Vision Sverige. Först och främst vill jag tacka alla för förböner. För det flöt väldigt, väldigt bra. Vi har Micke Törn och Mattias Lidbom här som var med. Och så hade vi Alexander på bas. En ny medlem, kom ihåg det. Tre nya medlemmar på kort, kort tid. Det är David och Alexander och hans fru Lisa. Amen. Är det inte fantastiskt? Hur många procent församlingen ökar på nolltid? Tack och lov. Halleluja. Och ni som bara har YouTube så kan ni se från Vision Sverige både Mattias och Micke bland annat. Men ni som har tillgång till Vision Sverige och lika en Facebook, då det är väl utlagt på församlings hemsida tror jag också. YouTube. Där finns det. Men på YouTube så finns inte sångerna med. Utan då är det bara Mattias och Micke och ja, de andra där. Och vi hade med oss en präst också förresten. Som var där nere, fantastisk kille. Han var fylld av Jesus Kristus och talade tungor och så vidare som man ska. Ja, men fylld av Guds ande. Och vet ni vad det är för skillnad på en teologiskt utbildad präst och på alla övriga präster? För det står ju i min bibel, ett evigt rite av präster gjort. Vet ni vad det är skillnaden? Prästen har prästkrage, den teologiska utbildade. Och vad har vi? Vi har korset. Uppståndelsekorset eller korset, det har vi alltid. Eller? Där är skillnaden. För en evigt rike har präster gjort. Och vad gör en präst uppgift? Han är frambära offer till Kristus Jesus. Den som tillhör honom, alltså lovets offer ifrån hjärtat. För tittar vi i det gamla testamentet så ser vi prästernas uppgifter. Det var att frambära offer till levande Gud. Fast då var det slaktoffer och så vidare och så vidare. Idag är det lovets offer till Herren Kristus Jesus. Där är hela prästerskapet. Så i första hand är det ju inte tjänare tjänsten, utan det är umgänget med Jesus Kristus och frambära lovets offer till honom. Då står vi i rätt relation med levande Gud. Amen. Tack och lov. Och sen har vi ju sångare och sångledare. Det är ju Ann-Charlotte och Marguerite. Och så bara Mattias här nere och läsa, ta inledningsordet idag. Så får vi se vad det blir. Sen får vi se vad Herren leder. Och vittnesbörd vill jag ju ha. Här står Micke nu som har varit filmstjärnan här inuti församlingen. Skämt åsido. Men Herren är god. Tack och lov. Jag tycker det är så fantastiskt att ha en levande församling där det fungerar. För det är inte meningen att det ska finnas en pastor eller en föreståndare. Så nej, det är inte mer. Utan hela församlingen ska fungera. Det är mitt främsta mål. Att vi är levande församling. För då har ju var och en någonting som ni har fått av Herre. Att bära fram, uppbygga varandra och så vidare. Så vi kan stå fasta
tills Jesus kommer. Halleluja, tack och lov. Jag ska bara läsa lite innan till här i början. Och det är faktiskt ifrån Paulus Romarbrevet kapitel 6. Då börjar han här. Vad ska vi då säga? Ska vi förbliva i synden för att nåden ska bli så mycket större? Bortet. Vi som har varit dött ifrån synden, hur ska vi ännu kunna leva i den? Vet vi då icke att vi alla som har blivit döpta till Kristus Jesus har blivit döpta till hans död. Och vi har genom detta dop till döden blivit begravna med honom för att så som Kristus väckas från de döda genom Faderns härlighet också vi ska vandra i ett nytt väsende i liv. Ty om vi har vuxit samman med honom genom en lika död, då ska vi också vandra sammanvuxna med honom genom en lika uppståndelse. Jag tycker det är så fantastiskt det här. Vi har dött med honom, vi har begravts med honom, men vi uppstår också med honom. Halleluja. Och vi vet ju att vår gamla människa har blivit korsfäst med honom för att syndakroppen ska göra så intet så att vi icke mer tjänar synden. Till den som är död, han är ju friad. Har vi dött med Kristus så tror vi också att vi ska leva med honom. Eftersom vi vet att Kristus sedan han har uppstått ifrån de döda icke mer dör. Döden råder icke mer över honom. Till hans död var en död från synden en gång för alla. Men hans liv är fördolt i Gud. Därför må vi hålla före att vi dödar från synden och lever för Gud i Kristus Jesus. Halleluja. Vi håller före att vi har dött med Kristus och uppståndna med honom. Och lever, har livet i honom. Halleluja. Så därför behöver vi inte blygas för Kristus Jesus. Vi behöver inte blygas för att nåd har blivit frälsta. Vi är ju ett med honom. Halleluja. Jag tycker det är så fantastiskt. Tack gode Gud. Det var väl ett litet ord att börja med. Vi lägger det här mötet i dina händer, Herre Jesus Kristus. Vi ära, lov och prisa dig. Du som gick i döden för varje människa. Du som uppstod till vår rättfärdighet. Och i dig har vi livet. Det nya livet med stort äldre. Förvandra av nåd och kärlek med dig, Herre. Halleluja. Du som bevarar oss ifrån fallet. Du som styrker våra fötter. Du som ger oss nytt liv i vår ande. Vi får glädje, frid i dig, Herre. Och kan vandra i dig. Fria ifrån synden och dödens lag. Halleluja. Och tack för du är mitt ibland oss. Tack för att vi får lita oss på dig. Stå under blodets kraft och styrka. Och var helt förvissad om att du bär oss och är med oss och led oss på den väg där vi går vandrande fram, bedjande fram, Herre. Ära och lov och prisa dig. Amen. Tack och lov. Tack och lov, Herre. Halleluja. Tack och lov. Tack Jesus. Vilken nåd. Nu överlämnar jag till sångarna. Vi har en gitarr till här om någon känner sig manad. Ingen som spelar gitarr med? Ronja? Nej, hon vill inte. Mm.
Ja, Herrens nåd och frid vara med oss allesammans den här lördagskvällen i Jönköpings fria församling. Vi ska prisa Jesus för Golgata nummer 177 i Sälaregn. Många år jag gick på syndens väg, jag tänkte på allt vad Jesus led. Visste ej att just för mig han stred på Golgata. För där finns då för mig och frälsning till all min synd som Jesus där på sig. Med sitt eget dyrbara blod. Och tänk att det är samma kraft i hans blod för oss här och nu idag som för det var för den allra första som kom. Det har inte mist sin kraft. Det är samma kraft därför att han är för tid och evighet densamme. Och vi är ju på väg till himmelens land, eller hur? Nummer 534. Hittar jag för den här helgen. Där är det. Då. Jesus har frälst min själ. Allting har blivit väl. Vi gjorde och pratade en blick på det blödande land. Jag sökte att få det bra. Yeah.
sig. Ja. Han kommer skall igen. Säg, är du redo min vän? Är din synd tagen bort med hans blod? Domen han tog på sig och straffet han gav för dig. Du kan bli rik, jag blir frälst med en blick på det lurande land. Nu är jag på väg till himlens värld och frälskar där Jesus har till mitt hand. Helvetens natten ruter och helvetens tid är slut. Bara att du var glad, Gordon, där nere. Ja, tack och lov, tack och lov. Tänk, han har berättat oss en framtid och ett hopp. Så han har gjort. Som vi inte ens kan föreställa oss eller tänka hur det ska bli där. Nej. Ska vi ta någon mer? Har du någon kör, Lotta, kanske på? Och lager. Ja, tack och lov Jesus. Halleluja. Och snart är han här. Snart är han här. Det förstår vi och ser av tidens tecken. Att han är här snart. Vi tar nummer 180 i körhäftet då. Ser allesammans. Vi hade kul i Göteborg, men det är nästan godare att vara hemma i sin hemförsamling. Och otroligt roligt att se dig också här, Magnus. Jag sa det till dig innan att jag var på väg att säga till alla här att vi behöver ju ta in dig, men då var det ju någon som hade hunnit före. För jag har ju lyssnat på dig och det är Jesuscentrerat.
Och det är självupplevt och det är äkta. Och då lyssnar jag lite extra noga när jag känner att det kommer från hjärtat och att det är att man pekar på Jesus. Sen kvittar du hur det ser ut och vem man är. Men då lyssnar jag och då är det anden i oss som då känner man att man connectar. För er som inte känner mig, Mattias heter jag och Kalle bad mig leda inledningsordet. Skulle bara vilja säga det att när jag tog emot Jesus så var det bästa beslutet som jag tagit i mitt liv. Men jag hade ju vuxit upp med kyrkan. Men det var liksom lite på ett sätt att man kom in i då när man blev lite äldre. Liksom att man kunde gå till kyrkan och tycka att det var väldigt fina, vackra sånger. Kunna vara med lite sådär liksom. Men ändå gå sin egen väg. Ändå liksom på något sätt ha tron lite som man själv ville. Och man rättfärdigade vissa saker och man hade stort samvete liksom. Och tänkte att det är vackert med Jesus och han hjälper och man kunde till och med be någon gång. Men mitt liv och mina beslut, det vill jag nog ta själv. Men när jag beslutade mig för att i alla områden följa Jesus, då upplevde jag också välsignelser i alla områden i mitt liv. När jag inte bara tog liksom tron och kyrkan som en vacker grej med vackra psalmer och vacker läsning. Utan när jag i ensamhet, när ingen såg mig, tog beslut att nej, jag väljer att följa Jesus. Jag väljer inte världen, utan jag väljer att följa Jesus. Då sa det ja och amen i mitt hjärta. För att följa Jesus, det är ett beslut. Det är inte en känslosak att liksom, vi kan träffas och ha det underbart och sen när ångesten kommer eller när oron kommer, då går vi ut och gör felsteg liksom. Utan oavsett så är vi fasta och kvar i tron och då hjälper Gud oss, då ger han oss kraften och då ger han oss frid. Därför att varför känner vi att Jesus är här? Jo, därför att vi känner frid, va? Och utav den friden som vi själva känner kan vi ge vidare. Och jag vet inte vad du har varit med om i ditt liv. Eller du som sitter och tittar. Står i och vilken situation du har. Och vilka omöjliga hinder du än har. Men du kan bara säga att Jesus är den som ger dig frid. Det finns, du kan bli hur känd som helst. Eller du kan få hur mycket pengar som helst. Men det kan inte ge dig. Bara det kan inte ge dig frid i hjärtat. Du kan uppleva alla världens roligaste saker och ha dig själv som en gud och få all världens beundran. Men det kan inte ge dig frid i hjärtat. Och det kan inte rädda dig heller i evigheten. Och jag vill läsa två bibelord. Romarbrevet 5, kapitel 1. Då vi alltså har förklarats rättfärdiga av tro, har vi frid med Gud genom vår Herre Jesus Kristus. Det börjar alltså med tron, att vi tror på Jesus, vi får uppleva den helige ande. Men när vi väl har fått uppleva Gud och fått uppleva Jesus Kristus, då kommer han att tala till oss och då får vi ta beslut. Då talar den helige ande till oss. Nu går du åt det hållet. Och så finns en annan sida, världens sida, syndens sida som säger nej, du går åt det hållet. Men ju mer vi väljer att gå med Jesus, att ta hans väg, desto mer frid får vi uppleva i våra liv. Och desto mer välsignelser får vi se när vi självmant väljer att faktiskt gå med Jesus i alla områden i våra liv. Och ibland när vi har haft såna här härliga möten här så kan vi uppleva en frid. Det behöver inte alltid tjoa och kimma. Ibland kan det vara väldigt lugnt och det kan vara skönt det också faktiskt. Och då kan man bara känna en frid liksom. Det här är gott. Det här vill jag ha mer av. Det Jesus ger, det han sa till lärjungarna var, min frid ger jag er. Och du kanske känner ofrid i ditt liv. Du kanske känner att du har bränt broar, relationer till familjer, barn, syskon. Kanske känns väldigt jobbiga. Men jag kan säga utifrån mitt eget liv, när jag valde att gå med Jesus, då fick jag ro på alla sidor i mitt liv. Jag fick en jättevacker och fin hustru som har valt att följa Jesus och är frälst. Och vi liksom går ner på våra knän nästan varje kväll och ropar till Jesus. Och liksom, ja, vi har det gott tillsammans. Jag har fått ett jättefint arbete där jag kan få
arbeta med ungdomar som mår dåligt. Gud hjälpte mig med en utbildning. Och det är Jesus som ger kraften alltså. Det är Jesus som sätter ihop de här pusselbitarna. Så är du liksom på stormigt hav, ropa på Jesus för de där problemen du har. Det kommer Gud att hjälpa dig med. Kanske inte så att du ser det direkt. Men han är med dig i det. Även i sorg. Vi kan gå igenom sorg ibland. Min lillebror dog här för inte alls länge sedan. Då står det i himlen. Han ska torka alla tårar från våra ögon. I himlen finns ingen död mer. I himlen finns ingen synd mer. Även när vi går igenom sorg. Även när vi går igenom lidande. Då är Jesus där med oss. Om vi förlorar familjemedlemmar. Då är Jesus där och ger oss kraft. Va? Så det är inte alltid att det är en dans på rosor. Men han ger oss frid mitt i stormen. Frid mitt i stormen. Det andra bibelordet. Kolosserbrevet 3, 15. Låt Kristi frid råda i era hjärtan. Den som ni kallades till som lämmar i en och samma kropp. Visa i tacksamhet. Låt Kristi ord bo hos er i hela sin rikedom och med all sin vishet. Lär och vägled varandra med salmer, hymner och andlig sång i kraft av nåden. Och sjung Guds lov i era hjärtan. Nu, för tiden när jag vaknar, då kan jag vakna med en sång liksom. Och jag kan bara känna sån underbar livslust och en underbar glädje. Därför att Jesus bor i mitt hjärta. Och han har valt, han har förvandlat mig. Och jag har faktiskt gett mandatet över till Jesus i mitt liv. Och då innebär det att jag får ibland göra saker som inte alltid är så bekväma. Som inte alltid köttet vill. Då får jag gå och be om förlåtelse när en groda hoppat ut. När köttet inte vill det. Då får jag böja min stolthet. Ibland kanske jag känner liksom att jag skulle bara vilja stänga av och göra någonting helt annat. Ja, men då väljer jag att vara kvar i Jesus även fast han... Och då breder Gud en väg för mig, va? Och då får jag frid, jag upplever frid när jag beslutar i mitt hjärta. Jag vill följa Jesus. Jag vill inte ha någon låtsastro utan jag vill härifrån hjärtat. Amen. Gå med Gud. Och det är det vackraste man kan göra i sitt liv. Då ser ens barn det och ser, wow, du är förvandlad. Det är någon annan som bor i dig nu. Nu har inte jag barnbarn, men om du har det, ens barnbarn ser det. En syskon ser det, en släkting ser det. Och de säger, det är ju någon som har gjort ett verk i det. Ja, det är inte jag, ska jag säga det. För om det hade varit jag, då hade det varit slut dagen efter. Utan det är den helige ande som gör ett verk i oss. Som har gjort det med Magnus. Och därför du kan sitta och smila. Därför att den helige ande har verkat i dig. Och du i din tur får se att människor blir frälsta. Så Gud välsigne dig, Magnus. Och var frimodig idag på det som Gud har lagt i ditt hjärta. Och du som inte har tagit emot Jesus. Vill jag bara säga... Gör det. Och det är inte liksom så att det är någon elitistisk skara där liksom där bara få, utan väljer du att säga ditt ja till Jesus, då kommer Gud ge dig kraften. Om du säger också ja, att jag vill gå med dig Gud, då kommer Gud ge dig kraften, men lyssna då på vad han säger och gå de stigar han vill att du ska gå, va? För då blir du välsignad. Vi ber för mötet. Tack Jesus Herre för att det står i psalm 40 att David säger att länge väntade jag på Herren och han böjde sig till mig. Han drog mig upp ur fördärvets grop och satte mig på en hög klippa. Han lade i min mun en ny sång, en lovsång till vår Gud. Tack för att du Jesus har förvandlat våra liv. Tack för att du kom med din kärlek och visade vem du verkligen var. Tack för att du tog bort sorgedagarna, du tog bort hatet, du tog bort bitterheten. Du lät oss få nya ögon, du lät oss få prata på ett nytt sätt Herre. Att vi fick bli lika dig Jesus. Jag ber dig för alla människor som är här i lokalen och som tittar. Du känner behoven, det kanske finns någon som inte har tagit emot dig Jesus. Låt den få göra ett avgörande beslut ikväll. Det kanske finns de som känner sig inspirerade och vill gå ut i kallelse för att tjäna dig Jesus. Tack för att du hör och ser deras längtan ikväll Herre. Tack för att ingen är för liten för ditt rike. Och den som kommer till dig, han kastar du sannoliken inte ut.
Tack Jesus för det. Vi kanske känner oss utestängda i olika sammanhang om det är någon som gör det. Men du Jesus, du öppnar dörren för den minsta, för den mest obetydligaste i världens ögon. För det som ingenting var, det utvalde du Gud. För att det som trodde sig var någonting skulle komma på skam, Herre. All världens vishet är ingenting emot din härlighet Jesus Kristus. Jag ber dig också här att du ska välsigna resten av mötet. Och låt Magnus få vara frimodig i enlighet med ditt ord. Tack Jesus. Amen. Underbart, Mattias. En frid som övergår allt mänskligt förstånd. Nummer 257 i Särlaj. Jag har funnit en frälsare mäktig och god, en frälsare härlig och blid, försonad från synden genom hans blod. Ja, nu har stig vill jag vandra som han mig.
Tack ska du ha, Jesus. Tack ska du ha, Jesus. Halleluja. Halleluja. Någon har alltid något när vi kommer tillsammans. Vem är denna någon som har något? Varsågod. Vad har ni för skor på era fötter idag? Är det bredvillighetens sko? Jättebra. Vem är först? Välkommen upp, David. Amen. En utav våra nyfrälsta tillbaka kommande in i församlingen. Amen. Tack och lov. Ett av de kortaste vittnesbörden i historien kanske, men jag har haft en krissituation i ungefär 4 månader som har varit väldigt tuff. Men de sista dagarna skulle jag framförallt säga så har en frid sakta börjat komma in i hjärtat och i sinnet och ett lugn har kommit och det är bara ett stort halleluja egentligen. Det är inte varje sekund, men det är mycket mer i tid på ett dygn än innan. Och jag är så tacksam för det. Och för den här för församlingen och till Jesus framförallt. Så det var egentligen bara det som jag ville säga. Tack. Och tack för det. Nu har vi en sång emellan och sen har vi nästa vittnesbörd. Amen. Och texten är ju spärrast iväg utav hinder så väldiga. Så finns det en som kan lösa den. Ja, det är inte spela den. Amen. Thank you.
Tack och lov. Ja, frid och nåd. När vi ändå är inne på det här med frid. Och jag fick det så starkt till mig nu att det är just det här att när vi är i köttet och anden och den här biten. Och när vi kan känna verkligen att det är omöjligt. Det är det som känns helt omöjligt för oss. Och vi känner att nu har jag verkligen gjort allt. Det är det som är det fina med det här, att då kan jag lämna det till Gud. Amen. Då är det han som sköter resten. Och det spelar ingen roll hur illa den är. Alltså det kan kännas i världen helt omöjligt. Och man tänker med förståndet, nej det kommer aldrig gå. Det kommer inte funka, jag kommer aldrig kunna sluta dricka, knarka eller vad det än är. Liksom, och det gör ju inte det. Många gånger gör det inte det i köttet och så i det här. Men när vi lägger det till Herren, jag har verkligen fått känna det själv. Att när jag lämnar över det, det är då det kommer funka. Och jag tänker det är så viktigt att många gånger att också försöka förstå att allting som händer, om jag väl lämnar mitt liv och mitt hjärta till Jesus, så kommer han leda mig. Och det känns så konstigt ibland att När jag ser på livet, liksom, vad är det som händer med livet? Och jag tycker att det här kommer ju inte gå väl. Det känns så. Men jag måste med köttet släppa det och bara förlita mig och ha tillit till Guds plan med min väg. Och det är inte alltid jag förstår i köttet. Men efter kanske 2, 3, 4 månader, då börjar det. Då kommer det liksom. Och det har varit så mycket. Jag har ju drivit företag i 10 år. Och det har ju varit som ett litet barn för mig, jag har vårdat det. Och sen helt plötsligt stängs den dörren, pang. Och jag fattar inte varför. Men det tog ett tag, men nu så har jag ju förstått liksom, Gud har en helt annan plan för mitt liv. Och det känns så skönt liksom att, okej, det får vara så. Jag behöver inte veta heller precis allt, utan jag bara går, jag följer. Och jag är så tacksam för det. Och det här med det som är i världen också. Jag förstår lite att det tog sån tid innan jag släppte. Gud släppte in ganska tidigt, men liksom när jag gick i djupet med Jesus och anden och alltihopa. Jag kan se det nu att jag behövde säkert så många år i det här för att jag har en stark vilja. Det är bara så. Och det är jobbigt även nu. Men jag kan verkligen se det att han har en plan för mitt liv. Och det är det som är så skönt. Och jag fick verkligen allt man kan ha i livet. I världen om man säger. Och det är precis som Mattias sa. Det fanns ingen frid här inne. Jag hade pengar, bilar, allting. Jag hade allt man kan tänka sig. Och jag hade ingen frid. Idag har jag hälften kvar kanske. Och jag mår mycket, mycket bättre. Mycket, mycket mer frid. Och det som är viktigt i livet idag, just nu är jag ju sjukskriven eftersom jag har smalt in i väggen. Men jag har sån frid över det och jag har inga problem att fylla mina dagar. Ingenting. Så det är Herrens plan. Det var tack för mig. Ja, det är underbart att få ta del av vittnesbörd om vad Herren Jesus Kristus gör i människors liv. Nummer 369.
fjättrad vid en värld som har skuld till Jesu nöd. Utav längtan här att bli kvitt den bittra nöd, revs jag fram min stig, minnes fattiga. Den här sången för mig tillbaka till Nässjö för många, många, många år sedan. Molle Lindbergs syster, jag tror hon heter Lalla eller Laila eller någonting, va? Ja, det är jättemånga år sedan. Vi var nyfrälsta, om det kunde varit 82, 83, 84 eller någonting. Så var hon på detta möte och sen stod det en och skulle sjunga och spela och tog hennes gitarr. Och så sa han, nej, den här stämmer inte, den kan jag inte ta, sa han. Så ställde han ner den och gick och letade, hittade en annan gitarr. Sen stiger hon, Laila,
eller Lalla upp. Och så säger hon, den stämmer, för jag sjunger Jesu Kristi namn. Ja. Sjung den här sången. Du har aldrig hört en mer stämd gitarr. Jag blev helt chockad. Jag var helt nyfrälst. För jag sjunger till Jesu ära, sa hon. Och så sjunger den. Gitarren var klockrent stämd. Tänk på det, älskade vänner. Det är vi Jesus Kristus. Så fungerar det när vi praktiserar det. Eller vad säger du, Gordon, där nere som inte får sitta längre nu? Välkommen. Amen. Men, ja, det är härligt det här, den här samlingen, för här är det verkligen andens liv, kan säga. Det är så otroligt. Ja, jag måste ha på mig glasögon i alla fall. Det måste jag. Ja, det är fantastiskt faktiskt. Alltså det här, det alla var framme och pratat om, det män som var framme här, vi att att Herren leder er och han förvandlar er och han förvandlat oss alla. Han liksom tar oss ut det här med religion egentligen. Det gjorde han med mig. När jag fick lämna mig till Jesus och jag fick ju en syn. Och det tog ett år nästan att ta mig ut ur religionen, va. Till jag blev döpt och fick uppleva Jesus Kristus på insidan. Jag fick verkligen gemenskap. Det handlar inte om det här ytliga, det handlar om det inre. Det handlar om ett verkligt liv med Jesus och en gemenskap med Jesus. Och det är så fantastiskt att vandra med honom. Och ibland så blir man ju lite konfunderad av saker och så. Det kan man bli. Det får man bli alltså. Och då går man och grunnar på saker och ting. Och sen så läser man, när man läser sin bibel, då får man ju ofta ett ord. Och jag kan säga, det du läste idag, Mattias, där vi det var. Klockan, pang. Alltså det är så gott. Alltså. Men jag vill läsa ett ord från som jag tycker är, alltså samla ihop det här på något sätt också. Det kommer säkert mer från Magnus här vid senare. Men alla det vi har upplevt, varför har de upplevt det? Och varför har vi upplevt friden? Det står här i Ordspråksboken. Min son, ja, det är från Ordspråksboken 2:1. Min son, om du tar emot mina ord och bevarar mina bud inom dig, så att ditt öra lyssnar till visheten och du böjer ditt hjärta till klokheten. Ja, om du ropar efter insikten och höjer din röst efter klokheten. Om du söker den som silver och letar efter den som efter skatter, då ska du förstå vad det är att vörda Herren och finna kunskapen om Gud. För det är Herren som ger vishet. Från hans mun kommer kunskap och klokhet. Och han såg till som Mattias blev utbildad på rätt sätt. Han har visa råd för var åt de ärliga. Han är en sköld för dem som lever hedligt. Han beskyddar de rätta stigar och bevarar sina frommas väg. Då ska du förstå vad som är rättfärdigt, rättvist och rätt. Det godas alla vägar. För visheten ska komma in i ditt hjärta och kunskapen blir ljuvlig för din själ. Omdöme ska bevara dig och klokhet beskydda dig. Visheten ska rädda dig från det ondas väg, från den som talar det som är förvridet, som överger det rätta stigat för att vandra på mörkets vägar, som gläds över att göra det onda och följa sig vid ondskans förvrängningar, som följer krokiga stigar och går på villovägar. När vi söker efter Herren och när vi ropar efter honom, det är ju skrivet på gamla testamentet tid, då levde de i egen kraft, men vi får lämna våra liv till Jesus. Och vi får den heliga ande. Och han manar oss rätt. Och ger oss en vishet invändigt. Att gå det rättas väg. Och då får vi gå i glädje och frid. Det är därför vi har friden. När vi vandrar med honom. Och vi känner direkt när vi inte går i frid. Och det är så gott att man vet. Nu är jag på rätt väg.
Och ibland blir man lite konfunderad och säger, du där är Gud för mig. Och han visar sig alltid när vi ropar till honom. Och den här sången, den var så fantastisk. Nu har du bläddrat bort sig. Men var, vilken nummer var det? Den sista? 369 var det. Jag kan säga så här, igår så var jag ute på en evangelisation. Och jag pratade med en kvinna. Och det var så hon sa, vi pratade om att det är himmel eller helvete, vi måste göra ett val. Det finns ett val att göra, komma till himlen. Och då sa hon, men det låter ju inte så fräscht. Och jag tänkte, och jag pratade lite till med henne. Men hon var liksom inte mottaglig, hon var inte där än. Och jag hoppas att hon kommer dit någon gång liksom. Och en del är det är som en vägg, det finns inte. För jag är inte syndare, jag går i egen kraft. Men vi får gå i Guds kraft. Och när vi lämnar våra liv till honom. Och när vi får möta Jesus i Herren. När vi är i himlen. Det blir fräckt. Det blir mer än fräckt. När han står och ler mot oss. Och jag tänkte det. Tänk vad jag kunde visa dig. Hur stor Gud är liksom. Han är så mycket större. Och han är så väldigt. Och han gör livet alldeles nytt. Och härligt och fräckt. Ja, han gör allting på något sätt som vi inte kan drömma om eller förstå. Jag bara tackar Jesus. Jag tackar dig Herre och skapare att du, vad du har gjort i våra liv, att du kom här till jorden Herre, att du kom som en tjänare och du var lydig fram till korset. Till korset då du dog Herre, men du uppstod igen. Du vann en fullständig seger Herre. Och vi får komma till dig och lämna våra liv till dig Herre. Och du uppfyller oss med helig ande och kraft Herre. Du ger oss en väg att gå Herre. Och du manar oss framåt på rätta stig Herre. Du leder våra steg Herre. Herre, vi ber dig för dem som lyssnar på det här mötet här på nätet. Att du öppnar deras hjärta och att du verkligen ger dem kraft att ta steget idag Herre. Att budskapet får gå fram rakt in i hjärtat, Jesus. Jag tackar dig, Herre, för din godhet och nåd mot oss alla. I Jesu namn. Amen. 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 Halleluja. Tack, Jesus. Tack, Gordon. Halleluja. Det är fantastiskt vad Herren ger en vishet och förstånd. Har ni tänkt på det? Nu har vi en liten flicka här nere som jag har gått och pratat med lite. Hon vill inte, sa hon, men nu vill hon. Underbar tjej i Jesus Kristus. Varsågod. Jaha, ska vi ta upp en kollekt emellan med, säger de här. Men vad är swishnumret hos? Ja, vilken du vill. Ta en blå. Ja, det är bra. Vi tar upp kvällens offer med då emellan här, eller kollekt. Offer är det inte. För offer det innebär att offrar vi. Nu ger vi av vårt överflöd. Det var bara den här kvinnan och la ett par öre. Det var hennes allt hon hade. Det är lite skillnad det. Offer och gåvor och kollekt. Tacka på förhand för den givna gåvan. Amen. Varsågod. Tack. Ska vi se. Jag sjunger en sång som jag tror nog många av er känner igen. Jag har en boning heter den. Och det är underbart att vi har det. Jag är så nöjd. Yeah.
till. Ja, kanske. Nu ska vi se här. Att Jesus. Halleluja, halleluja. Det här kanske var honom, va? Just det. Jag vill ha det där. Att ungdomarna också har Jesus i sitt hjärta. Jag fick hopp när vi gamla är borta. Då får ungdomen ta över. Eller hur, Magnus? Varsågod. Amen. Ja, ut frid allesammans. Gött att vara här. Jag heter som sagt Magnus Nord. Bor i Ölmstad och känner igen de flesta i alla fall här, men befrälst 91, 30 år sedan nu, efter ett några år med problem och bekymmer, men han förvandlade mitt liv Jesus, och det är så när du berättar, Mattias,
om din upplevelse, så tänker man ju själv när man blir frälst och så blir man så glad. Ja. För man tänkte allt man blir av med, alltså man bara, åh, jag bara satt och en blir så lycklig över det. Så jag satt inte och skrattade åt det, utan jag njöt tillsammans med dig. Ja, det är så härligt när man kommer på, jag älskar när man träffas när gäng så här, och så får alla sitta och berätta, hur gick det till när du blev frälst? Det är ingen som sitter och berättar med ledsna miner då direkt. Ja, det var ingen rolig dag då. Utan alla blir glada och man blir påmind om det, och jag tror att det är viktigt att påminna sig om det med jämna mellanrum, för att man får komma på vad det var man blir löst ifrån, man blir fri ifrån, för det är så mycket skit. Sen så tycker man att ja, men det är inte så bra nu heller, tycker man, men så börjar man prata om den dagen när man blir frälst, så känner man ändå att åh, vad underbart det var i alla fall, och så därför kände jag en glädje när du berättade det, Mattias. Jag är så glad. Magnus har sagt att jag är, det snurrar till det här, men jag är från Öckre från början, och där ute, när jag växte upp där, nu ser det ibland när jag börjar prata om Öckre, då ändras min dialekt. Så ni får vara beredda, jag är... Så blir det helt oförståeligt för att räcka upp handen och ropa tolk eller så. Så att det, men det var ju så, det var ju jättemycket frikyrkofolk. Ja, men jag vet inte, kanske var när jag växte upp, kanske var en 30% skulle jag gissa, som var med i församlingen. Men jag har aldrig hört någon berätta om Jesus för mig. Aldrig någonsin. Vittna ute i skolan eller så här på, i kyrkan gjorde de det naturligtvis, men inte ute. Och ja, jag har undrat det för det många gånger, men jag kanske var en hemsk människa, så de vågar inte gå till mig, jag vet inte. Så jag dömer dem absolut inte överhuvudtaget, men jag tänker på det. Jag vill berätta om Jesus, vad han har gjort i mitt liv, för han förvandlat mitt liv så totalt. Det blir så, allting blir så, för du vet, jag tyckte kristna var korkade. Och jag satt och tänkte på det här nu, när vi sjunger gamla läsarsånger, man tänker bara säga, åh, vad är det här? Och jag bara känner, det är så underbart. Hade jag någon sagt det till mig innan jag var frälst, att du kommer att sitta på ett sånt möte och sjunga med de här gamla människorna, och jag har sagt, jag glömde det, hade jag sagt. Det finns inte på kartan. Men nu finns det inte på kartan att göra någonting annat på något sätt, för det är så fantastiskt. Jag är så tacksam till Gud. Jag är så underbart tacksam till Gud vad han gjorde med mitt liv, alltså. Och jag tänkte jag skulle prata lite då om masker. Är alla som är inne här, är det någon här som alltid är 100% ärlig? Är det någon som alltid är det? Aldrig tar på sig någon mask. Man är exakt likadan hela tiden. Är det någon som har det så? Kalle var på väg att lyfta handen. Ja, försöker, det går jag med på. Det går jag med på. Men det är, jag kan nog säga, det händer med jämna mellanrum, så tar man på sig en slags kostym som man tycker är... Ja, och så känner man, det var inte riktigt bra, för det ville jag inte egentligen. Och jag blev löst, innan jag blev frälst, så blev jag löst från droger, pang, boom, så. Var helt över en dag. Det var egentligen så att min fru sa till mig att om inte du slutar, jag var inte gifta då, men hon är min fru då, slutar inte du så måste jag flytta, för jag orkar inte det här, så. Och då la jag av och så var det färdigt. Det var allt, så jag hade det oerhört enkelt jämfört med många, många andra. Sen dröjde det ett par månader till innan jag blev frälst. Men när jag blev frälst, det som var så, den här friden man pratar om, och det som hände i mitt hjärta som var mest fantastiskt, det var att jag kunde ta av mig min mask. För jag spelade ett spel för så oerhört många människor. Mina vänner spelade, jag var med i två gäng. Jag var med, det var festgänget, där var det bara alkohol som gällde. Och så var det droggänget, där var det lite annat som gällde. Och de som var med i festgänget på Öckre tyckte inte om de som var med i droggänget riktigt, så var man med där kunde man inte vara med där. Men jag var med i bägge lagen. Och fick ju ljuga för mina festvänner och så, när jag kom på festen hade tagit lite droger, så hade jag redan tagit det på groggar hemma. Så jag fick ljuga, och man ljög för allt och alla hela tiden. Och det bara rasera inom en, det bara rasera mer och mer. Och morsan som var så snäll och hjälpte mig hela tiden jag höll på. En ljug för henne och en ljug för varenda människa. En ljug för allt och alla. Så det som var mest underbart för när jag blev frälst, det var att jag kunde vara äkta och sann. Jag behövde inte bry mig om vad jag hade sagt till någon igår och idag. För jag visste att det jag sa, det var sant. Det kanske var jättekorkat, men det var sant. Och sa någon till mig, men så sa du inte igår. Nej, i så fall sa jag fel, kunde jag säga.
Och det finns ett uttryck som jag älskar och det tar jag ofta upp. Det står, som säger så här att den som talar sanning behöver inte komma ihåg vad han har sagt. Det är så underbart. Det är så den befrielsen jag kände när jag blev frälst. Det var det här att jag behövde, kunde sluta och ljuga. Och framförallt skulle jag väl säga för morsan och farsan också naturligtvis. Men morsan mest. Hon var ändå, jag var ju mammas lille pojk så jag vet. Och ljuga för henne, det är inte roligt alltså. Det är, så den befrielsen, alltså att få plocka av sig den masken, det var så underbart. Det var så underbart. Sen har det inte alltid varit toppen, absolut inte. Sen jag blev frälst, det har gått upp och ner och haft en period som frälst också. Det har varit rätt jobbigt egentligen. Och det är egentligen det som jag vill tala om lite om ikväll. Inte om den upplevelsen har gjort, men det handlar om det. För att jag hamnade jag kom med i församlingen och så gick man med och så var man med och sjöng sångerna och sen så läste pastorn Bibeln och så satt man där i bänken och så satt man och till slut och väntade man bara på kaffe. Jag hade ingen längtan efter Gud. Jag predikade konstigt nog och jag ville nog det in i mitt hjärta. Jag kan knappt förklara hur det gick till, men jag ville det på något sätt. Men jag hamnade i en situation där jag bara kände att kommer jag inte ur detta nu så kan det lika gärna kvitta det med frälsningen. För jag orkar verkligen inte leva ytterligare en gång i en falskhet. För jag gjorde sken av gudsfruktan, men jag vill inte veta av dess kraft längre. Jag vill inte veta av det här, utan jag spelade ett spel i kyrkan. Kan man göra så? Ja, jag gjorde det i alla fall. Och det kanske inte finns någon mer än jag som har gjort det så, men jag gjorde det. Och jag tror jag gjorde det mest för mig själv. Jag lurade mig själv och tror att jag hade en relation med Gud när jag egentligen inte hade det. För jag hade tappat den totalt. Totalt. Och jag har ju kollat och hört, för detta är ungefär 3 år sedan jag fick uppleva Gud på nytt. Och jag har ju kollat med människor runt omkring mig. De flesta såg inte det. Så jag måste ju varit grymt bra skådis. På tal om att vara filmstjärna, som du sa förut, Kalle. Så jag har nog talang för det. Nej, men de flesta vet inte om det. Nu vet ju det, och jag har ju vittnat om detta många gånger, så de flesta vet det nu, men det var inte många som märkte det. Så jag spelade ett spel igen. Och den bördan jag hade innan jag blev frälst, den var tung att bära och ljuga och hålla på. Men den som man hade nu när jag var frälst, eller vad jag nu var, jag kan våga knappt, jag vet inte. Men hur jag nu hade det, den var ännu värre att bära på. För då hade jag det inne i mitt hjärta, men det var som instängt i mitt hjärta. Det var inlåst här inne och jag kunde inte få ut det. Jag kunde verkligen inte få ut det. Och jag visste inte hur jag skulle göra. Ja, Tony ringde jag till mycket. En del känner ju Tony, LP-Tony som han är känd under. Jag ringde till Tony och jag grät så många gånger. Du måste be för mig, Tony, för jag måste få tillbaka elden igen. Jag måste ha tillbaka. Och så hade jag några andra vänner som jag litar på. Ni måste be för mig, för jag måste ur det här. Jag måste ur det här. Och Gud hör bön, det är jag oerhört tacksam för. Alltså, det är så fantastiskt. Så för 3 år sedan så fick jag åka med på en missionsresa ner till Afrika. Och där fick jag möta Gud. Nu var vi naturligtvis för att predika evangelium. För det var flyktingläger i Uganda. Och det var människor som kom från Sydsudan där. Flera hundratusen, jag tror det var 700 000 i det där flyktinglägret. Så vi var ju där för deras skull. Men jag tror att Gud skickade med mig på den resan för min skull. För jag fick uppleva elden igen. Och det var en sån befrielse att komma hem därifrån och känna att bubblan hade spräckt. Och jag är så tacksam och glad för det. Så att det jag vill prata om, det är att de här maskerna som vi har på oss ibland. Kanske inte sån mask som jag har, men jag tror också så här. Att för min del tror jag att Gud lät mig hamna i den bubblan. För jag tror också att det är många som har gjort det i våra församlingar och många kristna som hamnat i de här hjulspåren. Så jag tror att Gud låg ett vittnesbörd i mitt hjärta för att han vill använda det på något sätt. Så tänker jag med livet överhuvudtaget. För det är så här att alla människor längtar, det hörde vi dig säga också, Mattia, alla människor längtar efter samma sak. Det är bara det att de inte vet om det, de flesta. Utan vi söker i droger, vi söker i pengar, vi söker i makt, vi söker i hobbys, vi söker i sex. Vi söker i allt möjligt för att få tillfredsställt det som vi längtar efter. Men vi kommer aldrig någonsin att få det tillfredsställt om vi inte hittar Jesus.
När jag blev frälst, första gången säger vi nu då. Nej, men jag tror nog att jag var frälst hela vägen. Det var bara att jag hade en kamp där ett tag alltså. Och den var ganska, det var ett par år. Men i början, första gången nu säger vi när jag blev frälst, så flyttade vi från Öra där ute till, nu hörde jag att jag ändrade dialekt va? Så är det. Nej, men då, när vi flyttade från Öra till Öland. Och sen var vi tillbaka och på där och så hängde jag med min frus bror till Ria. Alf Lax var där och sjöng. Mm. Och jag har säkert hört detta några gånger, men det är en sann aha-upplevelse för mig. Och när jag kom dit så satt en kille som jag köpte droger åt där inne. Och han hade jag ju inte sett sen jag köpte droger av han i stort sett. Och jag visste ju inte, hur ska jag förhålla mig till detta? Jag är ju frälst nu, vad ska jag säga till han? Jag kan inte säga har du något, det går ju inte säga. Utan, alltså jag visste inte vad jag skulle säga, så det blev lite krystat där. Men och det fanns ju bara en plats ledig hem till han, så jag besittade sig hem till han. Och jag kunde verkligen inte säga något, ska jag vittna eller vad ska jag göra? Och vad gör han här förresten? Och jag tänkte så. Och så sa han rätt sen, så knackade han mig så, det är Magnus, sa han. Ja, är det så? Tänk Magnus, här har vi jagat alla världens droger. Och så var det Jesus vi letade efter, sa han. Är du frälst, sa jag. Jajamensan, sa han. Och efter det blev vi så supertajta. Alltså. Vi blev så tajta. Och han var en väldigt fin människa innan han blev frälst också. Han var en jättefin och god människa. Men efter det blev vi så tajta. Alltså. Och vi pratade i stort sett varje dag i telefon. Alltså. Men vi visste bara inte om vad vi sökte efter. Så vi letade i droger. Jag hamnade i drogerna. Andra hamnade i andra saker. Det kan vara vad som helst. Men vi behöver ta av oss masken. Vi behöver ta av oss de här maskerna. Och framförallt kanske när vi är frälsta. Jag ska läsa ifrån Andra Samuelsboken 12. 1-7. Andra Samuelsboken 12, 1-7. Herren sände Natan till David. Han kom till David och sa till honom. Två män bodde i samma stad. Den ene var rik och den andra var fattig. Den rika hade får och boskap i stor mängd. Men den fattiga hade ingenting alls utom ett enda litet lamm som han hade köpt. Han födde upp det och det växte upp hos honom och hans barn. Det åt av hans brödbit och drack ur hans bägare och låg i hans famn och var som en dotter för honom. Så kom en vägfarande till den rike mannen. Då ville han inte ta sina egna får och kor för att tillaga åt den resande som kom till honom. Utan han tog den fattiges lamm och tillagade det åt mannen som kom till honom. David blev rasande på den mannen och han sa till Natan, så sant Herren lever, den mannen som gjorde det, han förtjänar döden. Lammet ska ersättas fyrdubbelt för att han gjorde så där och var så obarmhärtig. Då sa Natan till David, du är den mannen. Och i det här handlar det om, där innan här så hade ju David, kung David hade ju varit otrogen och han hade på ett eller annat sätt varit orsaken till att till Batsebas man hade blivit dödad i strid. Så att han var både mördare och otrogen. Mm. Men han förstod inte när profeten kom och sa till honom att men du är den mannen. Han bara tänkte, den här mannen ska ju dö. Har han tagit det enda lammet så ska han dö. Det går ju inte, det går ju inte för sig. Men då sa profeten till honom, du är den mannen. Och det är det jag vill säga till er här ikväll. Och då tittar ni inte på eran granne eller den som sitter bredvid, utan du är den mannen. Du är den kvinnan. Herren talar till en och en här ikväll. Ni kanske inte har mördat och ni kanske inte har varit otrogna. Men Herren vill säga någonting till oss här ikväll, tror jag. Och det är till oss personligt. Ta av dig din mask. Spela inte Allan längre nu. Lägg ner det. Förstå att det är dig jag talar till. För jag älskar dig och jag har en underbar plan för ditt liv. Det är det Gud vill säga till oss här idag. Så sitt inte och tänk att det är till Kalle eller Margarita eller någon annan. Utan Margarite heter du. Det kommer jag säkert att lära mig inom ett par år eller så. Jag är dålig på namn, men jag gör ett försök.
Men Gud vill tala till oss personligt här ikväll, var och en. Så rannsaka ditt eget hjärta och tänk på, vad är det för maske jag kan ta av mig som förstör för mig? För det är det maskerna gör. Det här små lögnerna, de stora maskerna och allt det här, det förstör våra liv. Det för oss bort ifrån Herren, det för oss till ställen där vi inte ska vara. Och det kan det gå illa för oss. Det står i Bibeln att ge inte djävulen något tillfälle. Det gör vi varje gång vi tar på oss en mask. När vi ljuger lite grann eller talar illa om någon eller gör någonting annat som inte behagar Herren. Det finns en sång som jag älskar, som jag har börjat lyssna på. Det finns ju många lovsånger som är underbara, många sånger som är underbara. Men så lyssnar han på orden, vad säger de egentligen? Och då finns det en sång som heter Hjärtats lovsång. Låt vart ord från min mun. Det funkar ju. Men låt vart tanke mitt hjärta bär behaga dig Gud. Ja. Det tror jag inte det är lätt. Så egentligen kan vi knappt sjunga den sången. Men det är ju en bön och en önskan ifrån den som skrev sången, tror jag. Ja. Att låt vart ord som jag säger här ikväll. Låt varenda tanke jag har om er allihop här ikväll behaga Herren. Låt det jag säger här behaga Herren. Jag är ärligt talat inte noga alls om det behagar er. Men jag vill att det ska behaga Herren. För Herren älskar varenda människa på våran jord. Han sände Jesus hit av en enda anledning. Och det var för att ta hem sina barn. Rädda varenda människa som är på väg att gå förlorad. Och det vill han göra med oss också här idag. Så ska han tala utifrån det som behagar människor som killar oss i öronen. Då blir det en mask på oss ytterligare. Vi får tala det som behagar Herren. Och det kanske man kan göra, men tänka tankar som behagar Herren. Det blir inte så lätt då. I alla fall inte för mig. För jag tänker inte bara bra tankar om alla människor hela tiden. Men jag har en önskan att göra det. För den renheten och sanningen som Gud vill att vi ska leva i, den kan förvandla människors liv. Och det är så fantastiskt. Du vet, man kan bli bra på att ljuga, som jag sa. Det finns en berättelse om, det var en man, han behövde ett jobb. Han var desperat behov av ett jobb. Han gick runt och letade överallt i stan, var kan jag hitta ett jobb? Och så såg han gick förbi Sot, det kanske var i Norrköping då vid Kolmården, och gick han och sa, en ledig plats finns här. Och han gick in, ja men jag måste ha ett jobb. Så han gick in där och så sa, ja men vad är det för jobb, jag kan ta det. Det är lite speciellt, sa de, för det är så här att våran gorilla har dött, sa de. Men det är fruktansvärt dyrt att skaffa en ny gorilla, så att vi har köpt en gorilla direkt, så skulle du kunna tänka dig att ta på dig den. Och så kan du vara gorilla i buren där lite grann och försöka och göra det, för det var mycket bättre för dem då. Och han tänkte, jag måste ju ha ett jobb, jag behöver ju lite lön, så att Ja, men jag tar jobbet, sa han. Så han klädde ut sig till gorilla och det var inte så lätt i början att gå som en gorilla. Jag vet inte riktigt hur de går heller för den delen, men han försökte vara så bra gorilla han kunde i alla fall. Han hade ju inte så mycket tid på sig. Men han blev rätt bra på det ett tag, och han rätt så började han klättra i träna där också och slängde sig i träna så här, och han blev riktigt duktig på det, och det blev känt om den här djurparken att de har en fantastisk gorilla där. Den nya gorillan de har fått, det helt fantastiskt. Och han blev frimodigare och frimodigare i sin lugn. Så att han slängde sig i träna där, och rätt som det var så slängde han sig utanför gallret och rakt in i lejonburen. Och lejonet bara rusade fram och skulle hålla tag och hugga han. Och han skrek till som en galning gorilla. Nej, rör mig inte, sa han då. Och då sa lejonet, shh, avslöjas inte, då får vi sparken bägge två. Och den är rolig, den historien. Den är rolig, men den är så sann. För att i början, när vi börjar och småljuga, när vi går ut och ger djävulen ett litet tillfälle, när vi öppnar dörren på glänt lite grann för de här småsynderna som kanske inte är så farliga, tycker vi. Men rätt som det är så är vi duktiga på dem. Det gör inte så ont längre, och vi blir frimodigare och vi slänger oss i träna. Och rätt som det är så ramlar vi utanför och lejonet kan äta upp oss. I den här historien var det ju tack och lov lejonet också bara utklätt, så det gjorde ju inte så mycket. Men man kan bli bra på att ljuga. Man kan bli bra på att fly från Gud lite grann.
Men det kan föra oss så långt bort ifrån Herren. Ja. Så ta av oss våra gorilladräkter ikväll. Och öppna för Herren. Låt hans renhet bara fylla våra hjärtan och våra tankar. Så att vi kan sjunga den sången här idag. Eller det behöver vi inte göra, men vi kan i alla fall säga orden. Att Herre, låt vårt ord från min mun. Låt vad den där tanke mitt hjärta bär. Behaga dig Gud. Behaga dig Gud. Låt varenda ord och tanke jag har i mitt liv behaga dig Herre. Tänk vad gott att kunna säga det med ett rent samvete och säga ja, men jag vill leva på det sättet. Det står i Ordspråksboken 4 och 23 så här. Bevara ditt hjärta för där utifrån där utgår livet. Bevara våra hjärtan rent för därifrån går livet. Är inte vi rena i våra hjärtan så kan vi inte heller få livet. Vi tappar livet. Det är så lätt att komma ur kurs. Det är så oerhört lätt att komma ur kurs. Det funkar inte att ha massa fasader. Nej. Det funkar inte. Och det funkar inte att vara en kristen och säga att jag har varit på missionsresor till Afrika och jag har fört människor till frälsning och jag har predikat i Jönköpings fria församling och jag har gjort en massa saker. Jesus säger själv i sitt ord så här i Matteus, gå bort från mig, jag känner er inte. Ja. För gör vi det inte med sanna ord och sanna tankar i vår hjärna och vårt hjärta så kommer han att säga så tror jag. Gå bort från mig, jag känner inte. Det duger inte att komma till himlen med massa medaljer och meriter och säga att ja, men jag har varit pastor och jag har gjort det och jag har gjort det. Det enda som duger när vi kommer till himlen och står inför Gud en gång det är att säga jag har blivit renat av lammets dyrbara blod. Jesus har fyllt mitt hjärta, han har tog min synd. Då säger Gud välkommen in käre vän. Det finns ingenting som kan göra att vi kommer till himlen på grund av massa meriter eller massa andra saker. Det står i Korinthierbrevet, och det är mitt, tror jag, mitt favoritställe. Jag har många favoritställen kommer jag på, men jag brukar säga det om ett. Så det är småljuger jag lite, att jag har på mig en mask och säger det här är mitt favoritställe. Och sen kommer ni höra mig någon annan gång och säga det här är också mitt favoritställe, men jag. Det är en favoritbok säger vi istället. Och det finns massvis med favoritställen. Jag älskar att läsa Bibeln. Jag har ett bibelord som jag tror jag du vet, när man predikar då kan man ju väva in precis vad man vill. Det är underbart tycker jag. Det finns inga sådana här regler man ska följa utan man kan välja bibelord och utifrån det kan man predika som man vill. Bara det är sant och äkta och ärligt. Och det här bibelordet tar jag nog med i varje predikan jag har tror jag. Jag är i alla fall väldigt många. Men det har Paulus berättat om alla nådegåvor och alla de andliga gåvorna har Paulus berättat där. Och det är fantastiskt. Och han säger så här, sträva efter de nådegåvorna som är störst, säger han i första Korinthierbrevet 12 och 31. Men så säger han det som jag älskar. Men nu ska jag visa er en väg som vida överträffar alla andra. Och så kommer kärlekens lov. Och så kommer det som jag säger. Vad spelar det för roll om jag talar både människor och änglars språk. Men inte har kärlek. Då är jag bara som en ekande brons eller en skrällande symbol. Om jag har profetisk gåva och vet alla hemligheter. Och har all kunskap. Om jag har all tro. Så att jag kan flytta berg men inte har kärlek. Så är jag ingenting. Om jag delar ut allt jag äger. Och om jag offrar min kropp till att brännas. Men inte har kärlek. Så vinner jag ingenting. Utan kärlek så kommer vi gå förlorade allesammans. Och att jag sa till er att jag talar till er var och en personligt. Det kan ju hända att det sitter någon här inne som har allting 100% klart med Herren. Då behöver inte ni lyssna. Då kan du titta på din granne i så fall. Men jag tror inte att det sitter någon här så. Men är det så ta det absolut. Titta på din granne. Det är helt okej. Men jag tycker det är så gött. Jesus är mitt föredöme på något sätt. Alltså. Jag tycker det är så gött varje gång fariseerna skulle sätta dit han. Jag älskar hans underbara sätt att lösa problemen. För de gjorde ju allt.
De snärjde ihop henne. När de kom med äktenskapsbryterskan och tänkte de, nu ska vi se, för lagen säger ju så här. Nu ska vi se. De bröt mot lagen själva förresten, för kom man på någon skulle man komma med både mannen och kvinnan. Så de bröt mot lagen där redan. Men nu kom de i alla fall med kvinnan och skulle sätta dit Jesus. Så, vad säger de om det här då? Och då säger han de här underbara orden. Ja, men vi gör väl så här då, att den som är utan synd kan kasta första stenen. Ja, ja. Och så fick de tänka till. Halleluja. Ja, men då får jag nog gå. Och så drog den ene efter den andra. Och Jesus var ju ändå Guds son. Han kunde ju sagt till den. Men nu, jag kan döma dig för det du har gjort. Jag har all makt så jag kan göra det. Men Jesus säger inte det heller. Utan han säger, inte heller jag dömer dig. För Jesus har inte kommit för att döma oss, han har kommit för att rädda oss. Och det är så oerhört viktigt, för att precis som du berättade, den här kvinnan kände sig säkert dömd, går de. Man gör ju ofta det, människor känner att Gud är en dömande Gud, en hård Gud, en tuff Gud som bara vill oss illa. När det är precis tvärtom. Han kan säga ord som svider i våra hjärtan, absolut. Han kan säga saker som är jättetungt. Men han vill oss bara väl. Han vill att vi ska få komma hem till himlen en dag. Han vill att vi ska komma hem till himlen en dag. Och sen tycker jag det är fantastiskt också när Jesus möter kvinnan vid Sykarsbrunnen. Jag tänkte på det när jag satt hemma idag och förberedde mig lite. Hur skulle det hänt om... Ja, men jag tänker så här. Jesus, han träffade den här kvinnan. Det blev ju fel där. Han fick ju inte träffa henne heller. Det, vet du. Jesus, han bröt många regler och tänkte på. Han var en god gubbe. Men han gjorde ju allting i kärlek. Och han mötte henne och han pratade med henne där. Och hade det varit idag så hade... Ja, men då hade man tagit fram telefonen. Så hade han ringt lärjungarna och sagt, jag har träffat en kvinna här och hon ska ni veta. Och så bara... hon har gjort det här. Hon har gjort det här. Hon har gjort det här. Men inte Jesus. Inte Jesus, inte Jesus, utan han gav henne vatten att dricka. Amen. Levande vatten. Och hon fick sitt liv förvandlat. Hon gick in i staden och berättade för människor och de blev frälsta i sin tur. Jag tycker det är så fantastiskt hur han löser alla situationer, Jesus. För det är ju så här när man har tagit på sig de här maskerna. Ni vet när man var liten... Nu kanske inte ni var som jag, men när man var snodde lite choklad, det kanske inte ni gjorde. Men när man snodde lite choklad på mammas favoritställe där och så hörde man dörren öppnas, så stod man med den där chokladen i handen och kanske lite choklad runt munnen och så man blev påkommen. Det är inte så roligt. Och man skulle försöka förklara bort det, men mamma, och så blev det bara galet. Man blev påkommen och så var det ju likadant i livet för mig när jag växte upp sen. När man började göra lite dumheter så blev man påkommen i skolan för massvis med grejer. Och man blev påkommen av polisen och man blev påkommen av den ena och den andra. Och alla bilar man krockade och gjorde sönder, alla grejer som man förstörde. Man blev påkommen hela tiden och bara kände den här känslan. Nej, inte nu igen. Jag orkar inte mer. Jag orkar inte mer. Och den värsta påkomningen, om det nu heter det påkomningen, det är ett nytt ord säger vi. Men den värsta påkomningen jag tror kan ha varit, det måste vara när Petrus hörde tuppen gala. Du vet, han hade en mask, han trodde ju att han var stålmannen alltså. Du vet, Jesus, om alla de andra sviker dig så kommer jag aldrig göra det. Jag kommer att stå här, de död, aldrig. De andra kanske, men inte jag. Jag kommer att stå upp för dig i alla väder. Och Jesus bara säger till honom, du, innan tuppen gal så har du redan förnekat mig 3 gånger. Ja. Så man inte säger fel, innan du förnekar mig och tuppen gal 3 gånger eller vad det var. Så att... Nej, säger Petrus, ingen risk. Och det står i ett av evangelierna, tror jag, det står nog inte i alla, men det står i ett av evangelierna när de kom på honom. Men du tillhörde ju Jesus, sa de som satt kring lägerelden. Nej, jag gjorde inte, jo, men jag känner igen dig. Nej, jag känner inte Jesus, jag har ingen aning vem det är. Och så tredje gången då, ja men du var med Jesus, du var ju med han. Nej, och så gol tuppen. Och då står det i ett av evangelierna,
att han vände sig om och mötte Jesu blick. Hur kände sig Petrus då? Han tänkte, nu är det kört för all min framtid. Nu har jag gjort bort med järnet. Först sa jag att jag skulle aldrig svika. Och sen står jag och sviker på precis det sättet som Jesus har talat om för mig. Och i vilket relation som helst så hade ju det vänskapen varit över. Det hade varit slut. Det hade varit kört. Men Jesus kommer tillbaka till Petrus på stranden. Och så frågar han, älskar du mig? Och då hade Petrus tagit av sig alla masker. För då han visste ju, det är ingen idé. Det jag kan inte ta på mig en mask för Jesus. Att jag är duktig och stark eller vad det än må vara. Älskar du mig? Ja, men du vet att jag älskar Jesus. Ja. Älskar du mig? Frågar han tre gånger. Ja, men Jesus, du vet ju allt. Ja. Han dömde inte han där heller. Nej. Utan han drog upp han och sa att på dig. Halleluja. Han satte han i en fantastisk tjänst istället. Precis tvärtom mot vad vi människor tänker och gör. Jag tycker det är så fantastiskt. När profeten hade kommit till kung David, när han hade sagt det här till honom, att du är den mannen, då förstod ju han att han hade ju syndat gigantiskt mycket, och han förstod att det var kört för han i stort sett. Men då kommer psalm 51 som jag älskar så oerhört mycket. För det är när David kommer till besinning, när han inser det här är inte bra alltså. Det är inte bra. Och då finns det ett sätt, så vad du än har gjort här idag, liten synd eller en gigantisk synd, lite dumheter eller stora dumheter, det spelar ingen roll. Det som spelar roll, det är vad du gör med dem den här kvällen. Ta dem idag, knyckla ihop dem i handen och så går du till Jesus. Och så gör du samma som David gjorde när han kom på det. Och då bad han i psalm 51. Gud, var mig nådig efter din godhet. Utplåna mina överträdelser efter din stora barmhärtighet. Tvätta mig ren från min skuld. Rena mig från min synd. För jag känner mina överträdelser och min synd är alltid inför mig. Mot dig, just mot dig har jag syndat. Och jag har gjort det som är ont i dina ögon. Därför har du rätt när du talar. Du är ren när du dömer. Jag med skuld är jag född. Och med synd blev jag till i min moders liv. Du älskar sanning i hjärtat. Lär mig då vishet i mitt innersta. Och nu kommer det. Rena mig med isop så att jag blir ren. Tvätta mig så att jag blir vitare än snö. Låt mig höra fröjd och glädje. Låt de ben du har krossat få jubla. Vänd bort ditt ansikte från mina synder. Utplåna min skuld. Skapa i mig, Gud, ett rent hjärta och ge mig på nytt en frimodig ande. Förkasta mig inte från ditt ansikte och ta inte din helige ande ifrån mig. Låt mig åter få glädjas över din frälsning och håll mig uppe med en villig ande. Och så fortsätter det. Det är där vi behöver landa när vi har tagit på oss våra masker och spelat Allan och spelat dumma och spelat något annat. Då behöver vi komma till Herren och be, precis som David bad här. Rena mig med ditt dyrbara blod. Ta din synd ifrån mig igen. Ta allt bort det, Herre. Jag vill leva för dig. Jag vet att jag har gjort fel. Jag vet att jag har varit dum. Jag vet att jag har gjort jättedumma grejer. Jag vet att jag har gjort smådumma grejer, Herre. Men ta bort det ifrån mig, Herre. För jag vill att varenda ord som kommer ur min mun, varenda tanke som mitt hjärta bär, jag vill att det ska behaga dig från mig idag, Gud. Så ta min synd och fyll mig med din helige ande. Och då säger inte han, nej Magnus, tyvärr, det är kört för dig. Du har gjort alldeles för mycket dumheter. Han säger, självfallet Magnus. Självfallet Magnus, det är klart att jag förlåter dig för din synd. Men grejen är, för att han ska göra det, då måste jag ta med min gorillamask. Jag måste klä av med mina masker och komma för honom. Du vet, han har redan avslöjat allt det du har i ditt hjärta. Vi behöver inte tro att vi kan spela gorilla för honom. Han kom på det direkt när han kom till djurparken. Så såg han, det där är ingen riktig gorilla. Han såg det direkt. Och han vet i ditt hjärta också att det är inte äkta det du bär på. Det är inte sant det du bär på. Du får sluta med det och det och det. Han vet redan det om dig.
Det enda vi behöver göra det är att erkänna vår synd och säga: Herre, rena mitt hjärta igen. Rena mitt hjärta på nytt så att jag kan få leva för dig, tillsammans med dig. Ge mig ett nytt hjärta. Ta inte din heliga ande ifrån mig. Jag ska ta ett väldigt personligt vittnesbörd. Jag berättade inte det för så många förut, men nu har jag berättat på det ett par gånger och då kom jag på att det gick på YouTube, så det har ju gått ut i världen. Etern, alla vet det nu. Nu är det kört. Masken är borta. Och det är väldigt personligt. Och det är för att den här tiden när jag levde i lite mörker, när jag började dela med Gud. För jag ljög inte för så mycket människor jag kom på, utan jag ljög för Gud och för mig själv. Det var inte bättre så än att jag och Malin, min fru, vi fick problem med vårt äktenskap. Och det var så allvarligt så att vi var på väg att gå isär. Men jag fick möta Gud. Och jag försvarar Malin så här, det var inte hennes fel. För det var att jag levde i synd inför Gud som tog bort min kärlek till henne. Jag började se fel på henne. Jag började se brister i henne. Jag började se saker och ting som inte var rätt, tyckte jag. Ni vet den här klassiken med hon skruvar inte på korken på tandkrämstuben. Det är det ju värt att gå isär för. Nej, men du vet, det kan växa. Och det var så i mitt liv verkligen på riktigt alltså. Och jag är så oerhört tacksam, för vi var så här nära ifrån att gå isär, för hon orkade inte med mig. Det var inte så att jag gjorde hemska grejer mot henne. Men när jag fick möta Herren så började jag se Malin som jag såg henne när jag träffade henne. När jag älskade henne och hela mitt hjärta. När jag så vi låg upp och pratade i telefon till 3-4 på nätterna, fast man skulle gå upp och jobba. Vad vi nu pratar om, det vet jag inte, men jag tror inte vi pratar så mycket, utan det var väl den här klassiken: lägger du på? Nej, jag vill inte lägga på först. Det är bättre du lägger på först. Det var nog säkert så för oss också. Men du vet, det här lilla synden som gjorde att jag vände mig bort, så jag öppnade gläntan, är inte djävulen något tillfälle. Det gjorde att mitt äktenskap håller på att gå i krasch. Och jag är så oerhört tacksam till Gud att han öppnade mina ögon så att jag fick se att jag var syndaren. Det spelar ingen roll för 5 öre egentligen vad Malin gjorde. För det var inte det Gud sa till mig vad Malin gjorde. Han sa till mig vad jag gjorde. Så jag var tvungen att plocka av mig det här. Och så slutade jag reta mig på saker. Jag slutade att tänka massa dumheter. Jag slutade med saker. Och idag kan jag säga att vi har det underbart, skulle jag vilja säga. Jag tror inte vi har bråkat på... Ja, kanske jag... Jo, bråkar vi idag så är det oftast mitt fel idag, nu för tiden. Jag sköter mig. Jag kommer lite för sent och så. Men det är småbråk jämfört med vad det var förut. Och jag är så tacksam till Gud. Jag säger inte detta för att berätta för att jag är så fantastisk. Jag säger det att Gud har mött mig på nytt. Och det förändrar mina tankar och mitt hjärta. Jag tänker inte illa tankar. Jag tänker inga dumma tankar. Jag letar inte fel på människor längre. Jag gör inte det. Jag letar fel i mitt liv. För ska jag kunna bli ren inför Herren, så får jag ta ut bjälken i mitt eget öga. Jag kan inte leta fliser i Kalles eller Mattias eller Mickes öga. Det hjälper inte mig för 5 öre. Jag har ingen rätt att döma en enda människa. Jag får rensa i mitt eget liv och mitt eget hjärta. Så att jag kan sjunga den här sången med hel och full kraft. Herre, låt vårt ord från min mun, låt varenda tanke mitt hjärta bär, behaga dig Gud. Rena mig på nytt med ditt dyrbara blod. Och fyll mig på nytt med din heliga ande. Förändra mitt liv, förvandla mitt liv. Gör mig ren så som bara du kan göra. För då hjälper det inte för 5 öre hur duktig jag är, hur bra jag är, hur länge jag har frälst. Hur många tanter jag har hjälpt över vägen, hur många saker jag har gjort, hur många goda gärningar. Det hjälper bara att jag har fått mina synder förlåtna på grund av vad Jesus gjorde på Golgata kors. Och ingenting annat. Det står i Bibeln att vi kan inte göra det på grund av gärningar.
för att ingen ska kunna berömma sig då. Ingen av oss som sitter där kan berömma sig. Och det är ju gott att kunna säga det. Ingen. Hur bra och duktiga vi än är, så kan vi inte berömma oss. För det enda vi kan tacka det är Jesus Kristus som har förvandlat våra liv och våra hjärtan. Det står i andra Timoteusbrevet, jag har läst sagt det några gånger. I den sista tiden så står det att människor kommer att älska njutning mer än Gud och ha ett sken av Guds fruktan men förneka dess kraft. Och ibland kanske man tänker att man förnekar Guds kraft till att göra kraftgärningar, tänker man ibland. Men vet du vad jag tror att det handlar om det här? Vi förnekar att Guds kraft får träffa vid våra hjärtan. Vi förnekar att Guds renhet får träffa våra hjärtan. Vi förnekar att Guds helighet får träffa våra hjärtan. För vi vill inte veta av det, men vi vill spela Allan och leka kristna. Så att människorna i församlingen tycker att jag är en bra kristen. Så människorna utanför tycker jag är en bra kristen. Men återigen så är det inför Herren vi ska göra räkningen då. Det är inför Herren vi ska göra räkningen då. Och då spelar det som sagt ingen roll vad jag har gjort här nere. Förutom att jag har tagit emot Jesus som en Herre och frälsare. Orkar ni en stund till? Det är bra, för jag har länge kvar. Nej, det har jag inte. Men jag hörde på Bonke en gång. Reinhard Bonke, han dog ju för ett par år sedan, eller vad det var. Ett tag sedan i alla fall. Jag hörde på han. Han predikade en sån härlig predikan. Och jag älskar den liknelsen han tog. För det var så här att det var en man som hade blivit frälst. Och han bodde i sitt hus. Och så kom det och knackade på dörren. Och så när han öppnade dörren så stod djävulen där. Och då sa han, men vad gör du? Jag är ju frälst. Och så han bröt sig in och så var han där och röjde om i huset och det höll på och var galet. Och han fattade ingenting och så kom djävulen upp på översta våningen för där bodde Jesus. Och så sa Jesus, ja, nu går jag därifrån, och så gick han därifrån och så dröjde det ett tag till. Och så sa han till Jesus, men hur kan han komma här och knacka på dörrar? Du bor ju här inne. Ja, men jag bor ju bara på övervåningen i ett litet rum där uppe. Ja. Ja. Ja, men ta hela övervåningen. Du kan ta alla rum där uppe. Du kan ta ett rum i mellanvåningen också. Och sen dröjde det ett tag. Och så knackade det igen. Och så stod han där igen. Han med hona. Och han tänkte, vad gör han här? Och så gick han in och röjde om i huset. Och så kom han där till mellanvåningen där Jesus bodde. Och så fick han, du, gå härifrån, sa han. Och så fortsätter det så frågar, men Jesus, du har ju fått hela mellanvåningen också. Vad är det frågan om? Om jag har ju bara fått mellanvåningen. Ja, men ta hela huset då, Jesus. Ta över hela huset. Och så gjorde han det. Och så tänkte han, nu är det färdigt. Och så knackade det igen. Och då kom han in igen. Men då tänkte och sa han ju till Jesus, men du har ju fått hela huset. Jag vill ha nyckeln till ditt liv. Jag vill ha nyckeln till ditt hus. Jag ska vara herre i ditt hus. Du ska inte vara herre i ditt hus själv. Och då gav han Jesus nyckeln. Och sen knackade det aldrig mer. Jag tycker den liknelsen var mycket längre när han berättade än vad jag berättade. Men jag tycker den är så bra. För ibland lämnar vi över delar av våra liv till Jesus. Men där får han inte vara med och störa, för det vill jag ha för mig själv. Det vill jag ha för mig själv och det vill jag ha för mig själv. Men enda chansen att leva med Jesus helt och fullt, det är att ge han nyckeln. Och låta han få vara herre i mitt liv. I alla mina rum, hela mitt hus, så ge han nyckeln så han får bli herre i våra liv. Och ett sätt att göra det är just det som jag har sagt här nu. Det är att ta av sig den här masken. Inte för varandra, för det är helt meningslöst, men inför Herren. Mm. För Herren vet ju redan att du spelar gorilla. Han vet ju redan om det. Så varför ska vi behålla masken? Se till att vara äkta och ärlig när vi ber Herren om en stund. Och säg till Herren, rena mitt hjärta. Be som David bad i psalm 51, rena mitt hjärta. Ta inte din heliga ande från mig. Ge mig ett nytt hjärta, Herre. Så jag kan leva helt och fullt i dig.
Vi ber tillsammans. Och jag tänker lite så att, jag vet inte hur ni brukar göra här, om ni kör förbön och allting eller hur ni gör, men jag tänker i alla fall så här som till avslutet på min predikan här, så vill jag att om du vill vara med och be den bönen, och om du vill vara äkta i den bönen, så kan jag lova dig, på grund av att jag har ordet på det, att Herren kommer att rena ditt hjärta. Han kommer att rena ditt hjärta. 100% säkert. Fader i himlen, jag tackar dig för att du är full av kärlek, nåd och sanning, Herre. Tack att du är ren rakt igenom, Herre. Och jag, Herre, vi vill komma till dig allesammans. Vi vill komma till dig nu, Herre, och be om rening i våra liv, Herre. Vi vill stämma in i Davids bön, Herre, och be, Herre, rena våra hjärtan. Ta bort den här synden som jag bär på. Herre, hjälp mig att ta med min mask, Herre, så jag kan vara äkta och ärlig inför dig, Herre. Så att jag kan stämma in i den här lovsången som vi har sagt, Herre. Att låt vårt ord från min mun och, Herre, varenda tanke mitt hjärta bär. Herre, låt det behaga dig, Gud. Jag tackar dig, Herre, att du renar våra hjärtan, Herre. Du förlåter oss våra synder. Och du tar alla bördor på dig för att du vill att vi ska få uppleva den här friden som bara du kan ge, Herre. Inte den friden som världen kan ge, Herre, utan den friden som du kan ge, Herre. Så tack, Far i himlen, att du förlåter oss just nu, våra synder, Herre. Och du vet vad var och en bär på, Herre. Du vet vad jag bär på i mitt liv, Herre. Du vet vad jag behöver bli fri ifrån, Herre. Du vet saker jag kämpar med, Herre. Så jag tackar att vi får lämna våra liv till dig, Herre. Blås liv i de döda benen, Herre. Ge oss på nytt en frimodig ande, Herre. Jag prisar och lovar dig, underbara Fader i himmelen. I Jesu dyra, underbara namn. I Jesu dyra, underbara namn. Amen. Bala Shantaria Centoria Mahalia Mahaidi Kibra Centoria Haidigania Konia Cento Mahalia Haidiga Sonoria Sonoria Se Mashentano Haidiga Cento Coronia Coronia Kimbalaria sotoria sento Kibrahania vahaidi Kilia vashantoria Gonia santo Gonia sento Kibra shantano assaidi vahadia Kiboria, kiboria, se machantero a santi. Curadia, curadia, com baradia seno haidica santoria, Jesu. Amen, amen, amen. Tack ska du ha, Jesus. Halleluja. Det finns här i lokalen som har haft väldiga sömnsvårigheter och du har upplevt panikångest på nätterna och du tänker på saker och ting som har hänt förut. Jag vill hela dig, säger Jesus. Jag vill ta bort den ångesten som du bär på. Du har försökt ta mediciner mot den, men den har varit ihållande. Jag vill hjälpa dig, säger Jesus. Och var frimodig ikväll och gå fram för förbön. Jag vill ge dig ett helande, för jag tog alla dina smärtor på korset. Och du ska inte se dig bakåt. Du ska inte se på det som du har gjort, för du är fri i mig. Jag har förlåtit dig din synd. Amen. Amen. Halleluja. Tack Jesus.
Halleluja, det vi har fått i förkunnelse ikväll, det är direkt genom den heliga ande. Jag fick det så tydligt när jag satt i bänken. Det här budskapet har lagt på min tjänare för att väcka mitt folk. För att mitt folk ska komma in i den friden, i den glädjen. Halleluja. För många gånger så har du sett på ditt misslyckande och kommer till korta. Men då säger Herren, ge allt till mig, för jag vill upprätta och styra upp ditt liv så du slipper i de här fallgroparna. Så du får gå in i hans frid. Halleluja. Det betyder så mycket att inte något rum lämnas som vi själva vill ta kontrollen över, utan Jesus får ta hela boningen som vi hörde här. Hela huset. Halleluja. För då får du uppleva den här friden och känna när du sätter ner dina fötter. Oh, det bär. Det bär. Halleluja. Tack och lov. Det är en hälsning till dig som kanske är med på nätet. Som kanske har suttit i en sån situation. Och du har tänkt kanske både på misslyckan och annat. Men kanske inte du har överlämnat allt till Jesus Kristus. Men får han varje rum som du hörde här, så är det förlåtet och glömt. Och du kan gå in i den friden. Amen. Halleluja. Tack Jesus. Tack Jesus. Halleluja. Anden är här och han verkar mäktigt på var och en av oss. Känn nu bara kraftens rumma ner och in i våra liv. Halleluja. Tack och lov. Jag kan också erkänna, jag känner igen mig så väldigt väl i den här förkunnelsen. När jag var nyfrälst och så, då tittade jag mycket på, om jag kunde vara som han. Tänk den pastorn. Och den förkunnaren, då kom det viskade. Det jag har skapat dig, var som jag vill att du ska vara. Bry dig inte om andra, var dig själv. Halleluja. Så jag tror alla har befunnit sig i den situationen som du har förkunnat ikväll. Tack och lov. Halleluja. Vi tar naturligtvis med både bönämn och bön. Och du som vill ha förbön får också välkommen. Och vi bryter den offentliga delen utåt. Jag vill så gärna att vi bara ber för er. För du som sitter och kan ha en djup längtan. Och du kan inte vilja forma med dina ord. Du kan tänka, vad ska jag säga? Säg Jesus. Du som sagt att du dog på Golgata för mina synder. Att du tog mig, att du tänkte på mig när du hängde mellan himmel och jord. Du är levande uppstånden. Kom in i mitt hjärta och rena mig och ge mig av din ande. Så ska du få se ett under ske som du inte trodde var möjligt. Men då kommer den här friden, den här glädjen som finns enbart i Kristus Jesus. Och du är sjuk i din kropp. Jag har sagt det många gånger. Bara lägg din hand på den sjuka stället. Lyft din hand upp till höjden. Och säg tack Jesus Kristus. Att i dina sår så strömmade läkedom. Du ser min nöd, min situation. Jag bara ber i ödmjukhet. Gör ett under, du mäktige Gud i mitt liv. Och du ska få se det. Amen. Tack och lov. För det är inte... Ibland har vi att vi söker bara helande. Men Jesus säger, sök mig. Och du får alltihop det andra. Amen.